Hörrni, gott och varmt välkomna! Idag är jag alltså tillbaka här i Theme Park Tycoon 2. Och som ni kanske ser så är jag idag på en helt ny tomt som jag har köpt, för jag vill börja på en helt ny park helt enkelt. För jag vet att många av er vill se mer Theme Park Tycoon 2 och jag har lust att köra mer, men jag vill också liksom börja om lite på nytt här så att vi får en helt ny upplevelse och en helt ny park att bygga upp liksom. För att nu har vi liksom hur mycket space som helst att bygga ut exakt vad vi vill. Och jag känner att det gamla bygget lärde mig väldigt mycket om att liksom bygga en fin park, så nu tror jag att om vi börjar om så kommer det gå mycket enklare att liksom verkligen komma igång med bygget och komma långt. För att jag tycker ändå att jag fastnade lite på mitt förra bygge, för att jag visste inte riktigt var jag skulle ta det någonstans. Så att nu tycker jag att vi ger en ny chans och börjar med ett nytt projekt, och så ser vi hur långt vi kan komma med den här parken. Och sådär, så har vi nu en ingång till vår underbara lilla park. Så första frågan blir väl vad vi har för golv helt enkelt. Och jag tror nästan att jag fortsätter med vår standard cobblestone, men vi byter nog färg på den. För att jag tycker att det här passar in bra till en sån här park. Men jag tror vi behöver lite mer kontrast för det första, och sen en annan färg som är lite ljusare. Jo, men det här, det tror jag fungerar. Man kan köra helt custom om man vill, men jag tycker ändå att det här duger gott och väl. Så ska vi ha en stor, en riktigt stor så här minväg kanske. Vi provar något sånt här. Den här blir extremt stor, men vi måste dekorera och fixa till sen. Vi gör så här, vi drar in den ett block faktiskt. Jag tror att det blir bättre. Ja, men något sånt här fungerar. Och jag vet, det här blir den där typiska starten jag typ alltid kör nu för tiden. Men jag tycker ändå att de här passar alltid in. Man har lite träd här i mitten, lite buskar. Och sen har man också jättegärna lite bänkar och liknande. Det blir så bra, så att varför inte? De var liksom två små öar liksom, eller vad man nu ska kalla det för. Och sen har vi ganska bra vägar. De är 2x2, vilket jag tycker om. Och jag tror att det är en storlek som vi kommer köra runt om. Så att det här blir som en stor väg, fast det ändå är som en vanlig väg. För att allt blir liksom rätt storlek när man sen ska koppla upp allt, vilket är super nice. Så det vi behöver nästa dag till ingången, det är väl toaletter. Och jag brukar ha dem till vänster utifrån. Så förmodligen att vi går ut här och bygger om här. Eller så har vi bara direkt här på kanske. Jag vet inte, för att vi har extremt mycket utrymme här liksom. Och jag vet inte hur vi ska göra alla vägar. Man måste ha något smart system som går ihop överallt liksom. Men ska vi göra så här. Vi gör en liten stig helt enkelt som går bort hit, och så kan man enkelt bygga ut från den senare. Och sen har vi bara toaletterna då inkopplade direkt här på. 5 stycken, det hoppas jag räcker. Vi får lägga till fler framöver senare. Och jag tycker att vi gör den där härliga, ni vet, jag brukar göra backar typ, så att om vi hyr här. Så. Och, eller vi gör så här. Vi gör så här faktiskt. Sådär. Och då blir det som en backa över. Och sen när man har väggarna och tak på, då kommer det se super nice ut. Låt mig demonstrera. Ja, men något sånt här typ. Då ser du att det är liksom en liten backa över. Och så kan man gå in här under om man ska gå på toa. Och på baksidan så ser det ut sådär. Så det är väldigt diskret. Och sen, då kan jag också göra så här såklart. Så blir det liksom väldigt diskret bakifrån. För om vi har skogen här, då är det bara en liten skog. Så ser man inte att det är toaletter. Alltså man ser att det är en byggnad där, men man har ingen aning om att det är där inne folk står och gör shit. Så det här, det tror jag är en perfekt ingång. Vi har nu biljettluckan, vi har toaletterna och sedan liksom vägen där man ska gå. Då kanske det är dags att faktiskt börja bygga lite åkturer, för att det är det här faktiskt handlar om. Och jag vill alltså bjussa på en riktigt stor åktur här i början. Alltså jag tänker något som täcker hela det här området. Parkens största berg-dalbana. Och jag har en ganska cool idé också. Så först och främst så behöver vi såklart en väg in till åkturen. Och så även en liten väg ut. Sedan här av så har vi själva berg-dalbanan. Och den här är ganska så galen, minst sagt. Som ni ser så har vi alltså 4 säten per sektion. Och den här tror jag kommer gå hela vägen ner. Så den kommer ha jättemycket säten. Och jag gissar att det här är snabbt, för att den har liksom den här wing-designen. Så jag tror ska vara till för att det ska se väldigt spännande ut. Och jag vill göra någon sorts spiral om det går. Vilket låter svårt, men jag ska försöka mitt bästa. Jag tänker att den ska få gå liksom hela vägen runt här. Och jag har ingen aning om hur det ska fungera. Men vi ska ta och prova på. Och vi börjar med en liten lift uppåt helt enkelt. Oh yeah! Den här får gå riktigt högt upp. Det tror jag passar in liksom när man ska åka upp för en sån här. Ja, vänta lite nu hörni. Med den här så kan vi faktiskt göra våra egna vändningar liksom. Så vi kan så. Och sen borde vi också kunna göra så här. Ja! Då kan vi göra en enorm spiral antar jag. Vi kan liksom bara dra ut. Okej. Okay. Det här tror jag kan fungera. Min plan kan fungera. Så man får lite sakta börja vändningen här. Och sen får man liksom
Ja, där fungerar det. Och så man liksom bygger ut. Och man kan inte göra hur långt sövs per del. Så vi måste liksom försöka göra så här. Och så får vi bara se om vi kan få det att se bra ut, antar jag. Jag ska försöka göra någon cool spiral här. Och så får vi se hur det blir. Det här är ju inte världens rakaste spiral. Men jag tror ändå att det här är kul att åka. För att man får verkligen den här känslan säkert. När man kommer in i kanterna så bara känner man G-forcen. Eller vad det nu kallas för. Så jag ska bara försöka koppla ihop det här med slutänden här borta. Och så får vi se ifall det fungerar. Jag är inte en expert på berg-dalbanor. Men jag vet vad som ser roligt ut. Det här är svårt att komma in. Men jag tror att man har verktyg för att koppla ihop saker. Gissa jag. För att hur ska jag annars få ihop det? Så här ser vi. Snap. Ja! Build. Bra! Ha! Där har vi det! Världens största spiral berg- och dalbana. Den är helt krokig, men alltså det fungerar, eller? vi får se. Jag ska bara fixa till stationen här, bygga och snygga till lite grann. Och sen öppnar vi och provar med några kunder. Vi kanske borde prova med docker först, men äsch, vi kör på. En ordentlig entré är fixad. Alltså jag tyckte ändå att det här... Det blir bra. Så du kan liksom komma in här under taket och så man sitter här. Och du vet man sitter precis innan det ska börja. Det är här innan man känner spänningen. Och jag tror att det här är ett bra område för det. För man sitter inomhus och så känner man att snart börjar det. Och så kommer man liksom åka upp här. Och då finns det ingen återvändo. Nope, man får inte hoppa ut och gå på nätet. Nope, man får åka med hela vägen till början igen. Då gör vi så här att vi tar och öppnar upp den här. Och jag sänker också priset tror jag till typ 20. För då får vi förmodligen fler kunder med tanke på att det här är den enda åkturen vi har i hela parken just nu. Och det är också vår mest extrema åktur såklart. Så det känns riktigt bra. Än så länge har vi inga takers. Det måste finnas någon som vill åka. Alltså, jag fattar, det ser läskigt ut, men kom igen. Det är klart du vill inte åka här, eller? Ja, men då får Lila, Axelotter, du nog prova på egen hand helt enkelt. Är det säkert att du inte ska med? Nej, okej. Okay. Ja, då får vi se ifall den här fungerar eller inte. Vi får sätta oss ner. Och här, det är nu när man åker upp här, det är nu man får den där obehagliga känslan i magen. När det kommer liksom högre och högre upp. Och det här är perfekt. Alltså, fy! Kolla hur brant det är. Ja, det här ska bli spännande att se. Hur väl den åker. Nej men, nu vill ni komma ombord. Hallå, nu är det försenande. Nu åker premiäråket här. Och den får upp farten. Det här är precis det jag ville ha. Jag tror att jag kan göra den ännu snabbare om jag vill. Men jag tycker ändå att det här känns som en ganska skön och mjuk åktur. Så att det här blir väldigt bra. Sådär. Det slutar vart lite snabbt. Men det där tycker jag är bra. Och nu kommer kunderna. Så nu har jag åkt och säkrat om det så att det fungerar. Men nu tycker jag att vi måste lägga till lite lugnare åkturer. För att nu är det liksom bara den där galna spiralen. Vi behöver lite små saker på andra sidan. Vänta lite nu. Vi har två stycken tekoppar. Ah, oh, de har en ny version. Gud, den här var mycket finare. Det här är en gamla ska ni säga. Sådär. Ni ser att den här är mycket, mycket bättre. Så jag tycker att vi tar bort den där såklart. Den behöver vi inte. Och sen så tänker jag väl att vi... Ja, men vi kan väl ha det här så här. Vi måste bara göra liksom stiger in lite längre. Den här var ju hur fin som helst. Gud, vilken härlig uppgradering. Så vad mer har vi då? Vi har säkert fler nya åkturer. Plan! Den är inte ny, men den ska vi såklart ha. Plonk! Där lägger vi ner den. Och så kommer man in och ut så där. Och den här planen får en liten egen skog här. Jag tänker att det blir som en liten... bergskänsla typ, att man flyger bland bergen. Vi ger den här lite mer Alice i underlandet känsla då. Lite kristaller, oh! Och sen också gärna så här formade träd och grejer, så blir det lite som en så här trädgård typ. Och så gör vi en liten bäck runt om också. Det tycker jag passar in. Och sen behöver vi nog lite matställen. Och då har vi också det här området som passar perfekt till det. Så jag tänker väl att man får köpa burgare. Och sen köper man pommes. Och så köper man pizza. Och de finns alla tre här. Det är konstigt att burgare och pommes inte är samma. Men ja, jag frågasätter inte. Sen på andra sidan då tänker jag att vi har... Inte frukt kanske. Eller jo, vi kör frukt. Frukt! Och så läsk och så varm dryck. Bra. Och sen i mitten här så får vi ta godis, alltså sockerbad, och så popcorn och slushy.
Då fattas bara ett och det är glassen. Vi gör så här, vi tar bort den där. Och så lägger vi ut glassen istället. För jag tror att den matchar in lite mer än att sälja äpplen. Och så, bra, nu har vi liksom tillgång till alla maträtter. Då fattas bara platser att sitta och käka på. Och papperskorgar, det ska också slänga ut för att nu blir skräp här på däkten. Och det är bättre att slippa det. Så, gott om platser. Och sen för de som inte vill sitta liksom mitt bland allt, så tänker jag väl att vi lägger ut ett par platser här också. Nice! Och sen, då kan vi faktiskt lägga in den här. Här inne. Eller hur? Den kanske passar in lite bättre. Där och där. Bra, då kan vi köpa lite frukt och grönt om man... skulle vilja det? Hörru, vad tycker vi? Jag tycker att det börjar likna något. Vi har kommit igång väl med min nya park. Det jag vill veta nu är, vad tycker ni att vi ska döpa parken till? För just nu heter den bara Duno och jag ska fixa till en ordentlig skylt sen. Men jag vill jättegärna höra i kommentarerna era förslag. För att jag vet att ni brukar alltid komma på bra idéer på sånt. Och jag har inga bra idéer. Men jag märker också nu på natten att det är väldigt mörkt. Så låt mig lägga till lite lampor också. Det här tror jag, hörni, fungerar som en väldigt bra början helt enkelt. Och som ni ser har vi väldigt, väldigt mycket mark kvar. Så vi kan expandera och bygga vidare extra mycket om ni vill se mer av det här. Hörni, jag får tacka så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like för om ni vill se mer av det här. Och har ni ännu gjort det, prenumerera på min kanal, slå på den klockan. Så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå!